måste finnas. Nu road, roadtrippa här i jävla Gävle, fy fan. Ja, nu startar Gävle resan. Kikar vi för full rulle här på stället. Kikar börjar här. Kikar börjar. Jag ska också ha det. Det här är en fin och fräsch hamburgare och macka man håller på med. Bajsa. Massa ketchup. Det är den. Så Fredrik, vänta lite för mig vad det är som händer här vid kulisserna nu. Det är en snygg logga där, man ser ingenting, men det är få. Jag vill passa på att visa riggen som man väntar till. Det här är Alex Monster, det är en dual rectifier från Mesa. 2-1-2-1 på Daniels Nesta, som har mackan sitt. Och Begera, Marshall, Lager, jävla fina grejer. Men va, runkit jazz och metal kit som är så jävla bra. Kommer vi... Ja, fy fan. Nu ser vi Declensions backdrop håller på att gå upp här. Alldeles utmärkt där. Så, nu är backdroppen helt uppe där och det ser helt otroligt ut. Ja, här i Gävle har vi även en getknull på gatorna. Kolla här, han har kuk i hakan och allt. Vi har han med mjuklas och en jävla getknull. Det blir alldeles perfekt. Ja, jävlar, nu är det bästa med Gävle, det är solnedgången, eller hur, gubbe? Där är Facke och sen Harald och Alex och David sitter och chillar där liksom. Det är solnedgången. Nej, vi har tekniska problem. Vi har tekniska problem här för att David har pruttat och Harald har fått någon slags hjärnbar, alltså anomali i pungen. Du, kom där. Får ligga. Okej, nu är hemfärden klockan 4 på morgonen. Mm.
bättre. Åh oh, nej! Nej! Ja, det kom på bilen. Ja, det kommer med på bilen. Det är egentligen grymt alltså det här. Åh oh, nej. Det luktar gott. Det här är ju legendariskt. Det hamnar bara på fönstret. Ja, det här är ju för legendariskt. Ja, alltså. Ja, här ser vi. Ja, Morgonen äter glass i det, va? Ja. Jag älskar den här mjukglassen.